Hej och välkomna till min screencast av mitt projekt till kursen 3DD27, avancerad webbprogrammering. Mitt namn är Johan Lindström och ja, jag tänkte börja med att visa hur min hemsida ser ut och vilka funktionaliteter som finns, för att sedan gå igenom vilka frameworks och verktyg jag använt och till sist gå igenom och kolla på lite kod. Så vi börjar med att logga in. Och då har jag använt Auth0 för att autentisera användare. Och då kan man välja lite olika alternativ, men jag har valt att köra på Facebook och Google. Så vi loggar in med Google. Och då ser vi att det kommer upp lite fler alternativ här på min navigation bar. Och vi går då in på Systems, där det mesta av funktionaliteten är. Och tanken med min hemsida är att den är till för människor som vill spela på trav. Och här ska man då kunna göra system med sina vänner, där man kan rösta på olika hästar man tror kommer vinna i olika lopp, för att sedan kanske kunna avgöra vilka hästar som ska med på det riktiga systemet, eller om man bara vill spela för skojs skull. Så att det man kan göra då är att man kan visa alla system som man är med på. Sen kan man gå med i de system som man blev inbjuden till. Och när man kollar på ett system då, så kan man lägga till röster på de hästar man tror på. Och ja, man kan även ta bort om man råkar klicka fel eller ändra sig. Och här finns det då 7 lopp till en specifik V75-omgång. Sen kan man också lägga till nya system om man vill. Och här har vi mitt största problem som jag haft medan jag utvecklar projektet. Och det är tanken var att man ska kunna specificera vilken tävlingsform och vilket datum som systemet ska gälla för. För ATG har ju väldigt många olika spelformer och det är ju tävlingar nästan varje dag. Men just nu så blir ju alla system kopplade till en specifik V75-omgång som jag har lagt in i min databas då. Och problemet jag har haft här är ju CORS, eller Cross Origin Resource Sharing, där ATGs API är inte öppet, så det litar inte på request från min origin då, helt enkelt. Det problemet finns ju inte för min Java-applikation då, som jag har hållit på med lite tidigare och som jag även använt för att fylla min databas. Så här ska jag behöva ett annat sätt för att fylla min databas då, helt enkelt. Och som jag inte har löst än. Så det är väl hur min sida ser ut. Det finns ett Twitterflöde här också till höger, där jag tänkte att användaren skulle kunna få specificera vilka hashtags eller tweets eller vilken användare man vill följa också, som inte har tillkommit än heller, tyvärr. Så det jag har använt för att skapa det här projektet då är en meme stack. Så jag har använt MongoDB som databas, Node.js och Express som middleware, och Angular 2 som frontend framework. MongoDB så har jag använt MLab som hostar databasen. Och det är någon SQL-databas. Och man behöver inte specificera någon struktur på sina tables eller en dokument. Vilket jag tycker har varit ganska smidigt, eftersom jag har två typer av dokument där jag sparar totala antal röster, och ett dokument där jag sparar en specifik användares röster. Och de skapar jag då först tomma, eftersom ingen häst har någon röst än då. Och jag lägger bara till hästarna, så det här numren är ID för specifika hästar. Så jag lägger bara till dem när de har fått minst en röst. Så jag inte behöver lägga till alla hästar från början. Vi kan gå vidare med
Express, min serverkod eller middleware. Och då ser mitt API ut lite så här. Det är ganska många standard get och post request. Och i många då så har jag varit tvungen att uppdatera två tables eller två dokument i min databas då, på grund av att jag har delat upp det på det sättet jag har gjort. Ja, så vi kan gå vidare till Angular 2 och mitt frontend. Kan kolla på min system component där det mesta händer då. Och här har jag då, man kan specificera HTML-koden som ska visas i den här komponenten. Och man kan även specificera lite unik CSS-kod för just den här komponenten. Och här i den här då så har jag, ja det är mest nätverksanrop till, beroende på vad jag måste göra då. Lägga till och ta bort röster eller ja, lägga till användare eller skapa nya system. Så det mest intressanta eller det mest smidiga som jag tycker Angular 2 har erbjudit har ju varit de här looparna och if-satserna i HTML-koden. Jag har inte webbprogrammerat så mycket innan, så jag vet inte hur unikt det här är för Angular just, men ja, jag tycker det var väldigt smidigt att ja, loopa igenom då varje lopp i en omgång och sen kunna printa ut av den information man vill ha. Och sen if-sats och kolla om man har röstat på en häst eller inte, för att sedan visa en on-knapp eller en off-knapp. Och sen här kan man också specificera då, egna komponenter som taggar. Så här har jag då en Twitter-komponent som jag specificerat att den ska ligga här då. Vi kan kolla på den också, så har man valt den selektorn här. Ja, så det var väl med det jag tänkte säga. Tack så mycket för att du tog dig tid att lyssna och ha det bra.